Nej, men jag kollar ju siffrorna, men som nu, du och jag har gått och pratat här runt om på lager så jag sitter siffrorna flera gånger. Så det är liksom, det är ju minst flera gånger i timmen. Jämt. Även på natten kollar jag, kanske lite sjukligt, men jag kollar siffrorna jämt. Varför då? Jag brinner för det. Jag vill se om det går bra eller inte. Går det bra, då blir man ju skitpeppad. Går det dåligt så blir man inte lika peppad. I en till det yttre blygsam lokal i ett industriområde i Gävle möter Björn Andersson upp oss. Han är vd och han lever och andas näthandel. Att konvertera gamla VHS-band och framkalla foton är bara en liten del idag av det som tidigare var firmans kärnverksamhet. För när han upptäckte att kunderna ville rama in sina bilder de hade beställt, då var den nya affären skapad. Idag säljer han ramar för 400 miljoner kronor per år. Vad är målet? Mitt mål är att vinna internet. Och det kommer man ju aldrig uppnå. Så att det är liksom att växa. Det är tillväxt jag brinner för. Vi vill se hur högt kan vi nå. Hur bra kan vi göra det här? Att folk slutat framkalla sina bilder när allt samlas i ett moln är uppenbarligen en myt. Det är också en myt att det bara är den äldre generationen som framkallar bilder. Vår största kundgrupp är kvinnor 25-35. Så det tar nog ett tag innan de slutar handla, tänker jag. Nej, men alltså det här är inte en grej för äldre personer. Jag trodde också från början att det var mycket äldre människor och kanske mycket killar som handlar ramar som gillar att fota och sådana saker. Men det är en yngre målgrupp som gillar heminredning. Och ramar har alla sittande hemma. Man tror kanske inte det, men tittar man runt hemma så sitter det lite ramar överallt på det sättet. Så att vi ser ingen risk för det. Sen är det alltid, det finns konkurrenter och det finns jätteduktiga konkurrenter och det händer saker i samhället. Men så länge man är med och utvecklar verksamheten så ser jag inga risker med det. Hur har du kommit hit idag? Ja, men vi har ju alltid växt kan man säga. Det jag brinner för det är tillväxt. Jag älskar att bygga bolag och ta mig vidare och se hur långt kan man komma. Men vi började med näthandeln för ungefär 13 år sedan. Första dagen vi slog upp shoppen var på nyårsafton och fick order första dagen och insåg att fan vad kul. Målsättningen har varit kaxig. Minst 25% tillväxt per år. På 13 år har han sprängt det målet med marginal. Idag har bolaget drygt 100 anställda, 9 fysiska butiker i landet. Och i produktkatalogen finns inte mindre än 20 000 olika modeller och storlekar på ramar. Den svenska marknaden är endast 15% av omsättningen. Idag går exporten till 29 länder. Största länderna att köpa BGAs ramar är förutom Norden, Tyskland och Nederländerna. En lansering i USA är på gång med reservation för tullar och handelshinder. Och i år så öppnade BGA en egen ramtillverkning i Vemdalen. Och ändå konkurrerar han på den kinesiska marknaden. Hur då? Men genom att ha en effektiv produktion och att vi äger hela kedjan själv. Vi har faktiskt varit in i USA, det andra försöket vi är inne just nu. Vi startade igång för 2 år sedan i USA, men skickade från Sverige allting. Och frakterna blev ju så extremt dyra. För ska man skicka någonting med typ övernattenleverans, det blir superdyrt. Så vi lade ner den satsningen för ungefär 1 år sedan. Men nu är vi igång igen i liten skala och säljer till USA. I år blir dock första året som tillväxten inte ökar. Tidigare deklarerade sifferfantasten Björn Andersson att han skulle sluta så fort företaget slutade växa. Vi får vara glada i år när vi tar plus minus noll. Men vi ska tillbaka nästa år. Kastar du in handduken då, eller? Nej, jag sa ju det tidigare att jag skulle göra det, men det kommer jag inte göra. Utan några år till ska jag i alla fall kämpa och göra det bättre. Men det är också på ett sätt lite kul att få den här hackiga tillväxten. För då blir man ju ännu mer och förstår hur lite man kan. Man kan inte så jävla mycket, utan man kan göra allting så jäkla mycket bättre. Det finns alltid mer att lära sig, optimera och göra bättre. Så på ett sätt gör det att vi blir ännu mer hungriga. Hur ska vi göra det här ännu bättre?